Om vi ska titta lite grann på en av de här datatyperna som är strängar, så kan vi göra det genom att göra oss ett nytt tomt projekt. Vi kallar det här för projektet för 2.2. Snedreck strings, och jag kopierar namnet strings, så det kommer jag behöva alldeles strax. Högerklickar på projektet och säger add new file, new empty file. Pastar in namnet strings som namn på den där filen. Det finns flera andra filer vi kan göra också. Vi kan göra filer som ger oss lite att börja med, så att säga. Men vi gör alltihopa från början. Using system. Class, den där. Så. Jag tar och börjar och gör mig en sträng som jag kallar för myString. Och så fyller vi i lite text här. This is my little string. På det sättet så har vi då skapat oss en variabel som vi kallar för myString. Den är av typen string. Och den innehåller informationen eller data. This is my little string. Om vi vill skriva ut den där så säger vi att string utan a. Där. MyString. Sparar och playar det där. Vi ser att texten string, this is my little string, kommer ut på skärmen. Jättebra. Så nu har vi alltså lyckats att skriva ut en sträng. En annan datatyp som finns är datatypen char, som står för character. En sträng består av flera stycken character. Den består av till exempel charaktern T, charaktern H, charaktern I, charaktern S och så vidare. Jag kan göra med ett tecken. Om jag gör exempelvis på det här sättet. Kartecken är lika med K, och så vill jag skriva ut den där. Jag skriver tecken. Då är det tecken som ska skrivas ut. Jag vet att det här nog inte kommer riktigt att funka. Men vi trycker på play-knappen ändå. Så där. Cannot implicitly convert type string to char. Det är ett ganska vanligt felmeddelande. När jag använde dubbla fnuttar här uppe för att skapa min sträng, så blev det en sträng av det. Om jag ska skapa mig en character, så kan jag inte använda dubbelfnuttarna, för dubbelfnuttarna gör en sträng. Det jag behöver göra är att använda enkla fnuttar. Enkla fnuttar är det vi använder oss av för att göra tecken eller för att göra characters. Nu kommer det här nog att fungera lite bättre, så vi playar det där. Den skriver ut strängen och den skriver ut ett tecken. Vi kan väl fortsätta lite grann på den här spåret som vi har slagit in oss på. Vi gör några tecken till. Vi gör tecknet H. Eller rätt sagt, vi gör tecknet 1. Vi gör tecknet 2. Och hör och häpna, vi gör tecknet 3. Sådär. Ja, men nu vill skriva ut de här tecknena på skärmen. Så kan jag då skriva ut dem en och en, eller jag kan skriva ut flera stycken. Vi skriver ut ett tecken genom att göra på det där sättet. Vi kan kolla det också. Flera tecken och så blev det ett H. Vi kan se här uppe också att vi fick två stycken gula grejer. Röda grejer betyder att vi har error. Och gula grejer är varningar. Programmet fungerar. Det är inga konstigheter. Det kommer inte att liksom sluta fungera, så att säga. Men vi får en varning. Det är någonting som inte är jättebra. I det här fallet så kan vi se vad det är för någonting som inte är jättebra. The variable 3 is assigned but it's never used. Vi har skapat en variabel som vi kallar för 3. Däremot så använder vi aldrig 3. Vi använder 1. Och som vi ser här så fick vi ingen varning på den raden här.
Här borta så kan vi också, oberoende av varningar eller errors vi har fått upp, så kan vi då få såna små bockar som säger oss vilka rader som vi har varningar på. Men det vi ville göra nu då var att vi ville skriva ut flera stycken tecken. Jag kan då skriva ut de här tecknena efter varandra på det här sättet också. Så jag skriver ut texten flera tecken, kolon, mellanslag. Och efter det så lägger jag på 1 som då är ett H. Jag lägger på 2 som då är ett E. Och jag lägger på 3 som representeras av ett J. Kör det där. Så, strängen är this is my little string. Tecken är ett K. Och jag kan skriva ut flera tecken genom att säga plus emellan de här tecknena för att skriva ut flera tecken på det där sättet. Hej, står det där. Det finns andra sätt också som vi kan använda oss av för att skriva ut flera stycken. Men de kan vi ta och titta på när vi kommer dit.